Hej och välkomna till Frihetsnytt och nyheterna den 6 oktober. Vi börjar med utrikesnyheter. Avspärrningarna vid Nord Stream-läckaget i Östersjön har hävts. Misstankarna om sabotage har stärkts och Ryssland tillåts inte undersöka brottsplatsen. Detta är det senaste som hänt kring det misstänkta sabotaget av gasledningarna Nord Stream 1 och 2. Efter att Säpo med hjälp av Kustbevakningen, Försvarsmakten och Polismyndigheten genomfört sin brottsplatsundersökning vid gasledningarna upphävdes avspärrningarna. Åklagarmyndigheten meddelar att misstankarna om grovt sabotage har stärkts och att beslag har gjorts på platsen. Åklagaren är förtegen om detaljer med hänvisning till förundersökningssekretessen. Rysslands president Vladimir Putins pressekreterare Dmitrij Peskov uppger att han fått information om att Ryssland inte planerar att få tillgång till brottsplatsen. Vidare säger Peskov att det är omöjligt att genomföra en objektiv undersökning om inte Ryssland tillåts delta. Minst 66 kliniker i 15 amerikanska delstater har upphört att genomföra aborter. Detta kommer efter att USA:s högsta domstol rev upp beslutet Roe vs. Wade tidigare i år. Domen Roe vs. Wade från 1973 innebar att fri abort skulle ingå i den konstitutionella rätten, men sedan i somras beslutar varje enskild stat själv över sin abortlagstiftning. Nordkorea skjuter iväg två nya ballistiska missiler. Efter att landet tidigare veckan sköt iväg en missil över Japan har händelseutvecklingen snabbt lett till att USA och Sydkorea har trappat upp sin närvaro i regionen. Och det senaste är nu att Nordkorea testskjuter ytterligare två missiler. Och vi går till inrikesnyheter. Under förmiddagen chockhöjdes dieselpriset och hamnade nu över 27 kronor litern. Det var efter att drivmedelsbolagen höjt priset med 90 öre som de rekommenderade priserna hamnade på 27 kronor och 32 öre på bemannade bensinstationer runt om i landet. För er som åker bensinbil är det inte riktigt lika illa då bensinpriset ligger kvar på 21 kronor och 9 öre. Nu stoppas snabbladdare för bilar på grund av elbrist, rapporterar Norrbottenskuriren. Den bristande elnätskapaciteten i Abisko, Tärendö och Karesuando har gjort att orterna blir utan snabbladdare till sina elbilar. Många elbilsägare oroar sig nu för att det ska sprida sig till andra delar av landet. Swedbank spår nu att inflationen kommer att stiga till över 14% i Sverige under vintern enligt seniorekonomen Pernilla Johansson som är kvinnan bakom prognosen. Flera andra bedömare hävdar att inflationen är ännu högre i verkligheten. Tidigare i veckan gick finansguron Robert Kiyosaki ut och uppmanade folk att köpa guld, silver och kryptovalutan bitcoin för att säkerställa sitt kapital undan en total kollaps av bland annat dollarn. Och det var allt från oss på Frihetsnytt för idag. Tack för att ni tittade och på återseende. Trevlig kväll! Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd!